Har du sett hur stora tänder de har? Jag är väl rädd. Lite varsam så man inte fastnar någonstans. Kastor. Alltså här är blandat is, här är blandat jord. Här... Ja, de är duktiga. Här får inte säga någonting. Den fäller träd. Den bromsar vatten. Den förvandlar hela landskap. Trots att den bara väger runt 15 kilo är det få djur som förändrar naturen lika mycket. Det är vår främsta naturvård som vi har, som dessutom gör jobbet gratis. En nyckelart innebär att man styr ett helt ekosystem, trots att man är liten eller väldigt få. Bävern gör det genom att ständigt arbeta, ofta i det tysta på natten, men med tydliga spår. Plötsligt ligger ett träd i vattnet, en bäck har blivit en damm och ett nytt landskap börjar ta form. Ända sedan medeltiden jagades bävern hårt. Den hade något som människor ville åt. Bävergäll. Ett starkt doftande ämne som bävern använder för att markera revir. Pass på, här kommer en markering. Där. Det här gället ansågs vara ett undergörande botemedel och var eftertraktat som medicin långt in i våra dagar. Hur en bäver såg ut var inte självklart på medeltiden. Här visar en klostermunks illustration från 1100-talet hur engelska bävrar själva biter av sig sina gällpungar och räcker fram till jägarna för att få leva. Men förgäves, för även pälsen är eftertraktad. Tät, varm och vattentålig. Av den gjordes något av det mest exklusiva man kan bära. En bäverhatt. Under många sekler var det högsta mode i Europa. Kungar, adelsmän och borgare bar dem. Här till exempel i Sveriges kung Gustav III. Och där är den ju. Kastorhatten. Ett lyxplagg gjord av tovad bäverpäls. Han bar alltså den här utstyrseln inklusive hatten när han blev skjuten 1792. Ja. Kungen blev skjuten på en maskerad. Därav den vita masken. Det är förresten den mörka delen på hatten som är tovad bäverpäls. Det vita är strutsfjädrar. 1791 så levererar kungens hattmakare Johan Anders Lundberg 9 stycken hattar till Gustav III, varav 8 av dem är just kastorhattar. När Gustav III sköts var den europeiska bävern nästan utrotad. Efterfrågan hade blivit så stor att Europas egna bävrar inte längre räckte till. Istället började man importera skinn från Nordamerika. Konflikterna om de värdefulla skinnen skildras bland annat i Hollywoodfilmen The Revenant. Historiker kallar dem bäverkrigen. Och här lyckades jag få en faktiskt väldigt lång fiber som ser lite grövre ut kanske. Undrar vad det var för bäver i kungens hatt. Europeisk eller amerikansk? Vi hoppas kunna ta reda på det. För det är väl bäver, Niklas? Ja, det sägs ju att man överanvände kaninhår när man gjorde de här hattarna. Då får vi se om kungen har fått en bäverhatt som man beställde eller en blandhatt som man inte beställde. Ja, vi får återkomma till det. För nu är det sommarkväll i juli 1922. Några män och en kvinna bär en stor trälåda. Den har fraktats hit av inhyrda bärare genom skog och över myr.
Mannen i studentmössa heter Erik Festin, länsantikvarie i Jämtland. Han är initiativtagare till en återplantering av bävern i Sverige. Nu ska lådan lastas i båt över Ankarvattnet och fraktas upp till Bjurälven. Enligt Festins dagbok spelar enkelbeckasinen och från lådan hörs dämpade pip. Båten skjuts ut och glider över sjön. Framme vid älven är det dags att öppna lådan. Det är en norsk bäverhona och bäverhanne. Från dem ska bävern sprida sig över Sverige igen. När bävrarna släpps ner i vattnet hörs snart deras första plask i sommarkvällen. Det var i de här trakterna som den sista bävern i Sverige sköts. Och det är här som de första bävrarna återförs. I landets första och mest lyckade naturrestaureringsprojekt. Här gör man samma sak 1934. Från några få djur har stammen vuxit till runt 100 000 bävrar i Sverige idag. Djuret som nästan utrotades har blivit något som många känner igen. I naturen, i stan, i berättelser och till och med på bioduken. Bävern, vad heter du? Bävern har fått en renässans. Ja, nu har vi hittat en bäver. Jag trodde att det var en katt. Men har du sett hur stora tänder de har, Oskar? Ja, det är bara en nästan svan. Det blev Oskar. Alltså det där är en svanskota. Filmar du? Men jag blir inte biten av den där. Nej, för fan. I Färnebofjärdens nationalpark lämnar Dalälven sin fåra och förgrenar sig i en arkipelag med öar, fjärdar och strömmar. På 1980-talet återvände bävrarna till ett paradis. Där fanns ett överflöd av mat och byggmaterial. Kanske just för att det inte har funnits bävrar här på så länge. Där vi befinner oss nu, det är, skulle jag säga, väldigt ovanligt för svenska skogslandskapet. Här bidrar ju bävern verkligen till att skapa ett skogslandskap som inte domineras av barrträden utan av lövträden. Aspen. Ett lövträd som bävern älskar. Bark och kvistar är näringsrika och lätta att gnaga av. Och grenarna används när bävern bygger sina hyddor och dammar. Men även en nyckelart kan skapa problem. Säg att det är 25 hyddor i området med ett gäng bävrar som finns i. Så behöver de ju mat året om och de behöver slipa sina tänder. Så det blir otroligt många träd som de fäller. Och som här, om det är någon bäver som varit framme och har precis ringbarkat trädet. Den var tydligen inte ute efter att få ner några grenar utan den ville slipa tänder eller vad den höll på. Eftersom bävrarna var väldigt aktiva och vi tyckte att det var ett viktigt område att ha kvar många aspar i. Så då har vi nätat flera av asparna så att bävrarna inte kan gnaga och fälla de här träden. När träden åldras och veden börjar dö flyttar mängder av insekter in under barken och i den mjuknande veden. Det lockar i sin tur hackspettar. I Färnebofjärden finns faktiskt alla Sveriges hackspettsarter. Från spillkråka till gråspett. Och den akut hotade vitryggiga hackspetten. Den är starkt knuten till just gamla aspar och till alla de insekter som lever i deras ved. Träd som helst ska få stå kvar och åldras i många år. När bävern fäller dem kan den livsviktiga miljön försvinna. Naturen krockar liksom med naturen. Å andra sidan, när bäverns dammar bromsar vatten svämmar skogen intill över och träd, till och med vattentörstiga lövträd som asp, börjar dö långsamt. Men står kvar. Perfekta för hackspettar. Det har ju konstaterats under flera decennier att det finns en stor brist på död ved i det svenska skogslandskapet.
Och vi behöver ju bara titta omkring här. Det är verkligen det som bävern bidrar till. Visste du att hälften av alla hotade arter i skogen är helt beroende av död ved? Inte minst i vattnet. När stammar och grenar faller ner i vattnet skapar de gömställen och nya livsmiljöer. Strömmarna runt veden syresätter vattnet och gör bottnen mer varierad. Bakom stockarna bildas lugna partier där djur kan leva, som här där flodpärlmusslor trivs. Löv och kvistar samlas upp av veden, bryts ner och blir näring för smådjur. De blir i sin tur mat för fiskar och kräftor. I den fallna veden kläcks också sländerlarver. Mat för många fåglar i bäverns vattenrike. I den breda och djupa älven bygger bävern inga dammar. Istället gräver den en håla i strandbrinken och bygger sedan hyddan ovanpå som skydd och isolering. Den gräver smala diken från vattnet och in i skogen som transportvägar där den simmar fram med sina grenar och kvistar. Ingenjören har skapat ett eget vägnät. Allt för att bygga sitt livsviktiga vinterförråd av mat som lagras i vattnet utanför hyddan. De smala dikerna och vattenstråken blir också vägar för andra djur, särskilt när isen lägger sig. En utter dyker upp i vår kamerafälla. Och samma natt passerar ett lodjur. På Naturhistoriska riksmuseet finns djur från hela världen och forskare som kan spåra deras ursprung med hjälp av DNA. Hej! Hej hej! Det är väldigt många djur här. Vi har väldigt mycket djur här. Dels är de ju, fungerar som ett referensmaterial, historiskt arkiv som kan bli väldigt eller är väldigt värdefullt för forskning och också för allmänbildning och utbildning. Svartnäs, Dalarna, 1872. Hans Majestät Konung Oscar II. Oscar II sköt den. Man känner sig liten. Han står ju på en sten, så stor skillnad är det inte faktiskt. Här finns ju också vår huvudperson. Och kanske kan Niklas DNA-metod spåra ursprunget på det där provet vi tog på Gustav III:s hatt. Ja, det kan man om vi lyckas få fram DNA. Det är där det hänger på. Och att det finns tillräckligt bra jämförelsematerial. Men det här tar tid, så ni får ha lite tålamod. Så får vi se hur det går. Okej, jag återkommer. Här i Karsjö utanför Umeå har bävrarna dämt upp en bäck. Nu ser man hur snabbt och dramatiskt de kan omvandla sin omgivning. I skydd av dammen bygger bävrarna sitt hem. En sinnrik konstruktion som bara en simkunnig kan nå, för ingången ligger under vattenytan. Ändå med ett torrt rum ovanför vattenlinjen där bäverfamiljen kan vila och ta hand om sina ungar. Rovdjur kommer inte åt dem så lätt här. Dammen, hopflätad av grenar och lera, är ett par meter hög med en bred bas som står emot vattnets tryck. Om dammen får en läcka är bävern snabbt på plats för att reparera den. Den triggas av ljudet från det strömmande vattnet. Bävern bygger där den kan. Till och med här, i en lägenhet där en tam bäver försöker täppa till en öppning. Gosedjur, filtar, plastgranar. Instinkten är stark. Alltså bävern.
uppbyggd för arbete. Visste du att tänderna är förstärkta med järnrik emalj? Det är därför de är så bruna. Förlåt. Men de är inte kritvita. Men det spelar ingen roll när man är bäver. Förresten, så här låter det när bävern pruttar. Pass på. Alldeles strax. Den kan stänga läpparna bakom tänderna så att den kan gnaga utan att få in skräp i munnen. Den rejäla svansen skjutsar den fram i vattnet och håller balansen på land. Och om faran kommer slår den hårt i vattenytan för att varna andra bävrar. Till exempel om någon naturlig fiende kommer. En järv. Eller en varg. När våren kommer vaknar landskapet runt dammen. I videsnåren sjunger buskskvättan. Och skogssnäppan är tillbaka från sin resa till Afrika och Medelhavet. Här lyser också videungen. För humlor och andra pollinerare är de räddningen efter en lång vinter. Vad det gäller bävern som nu kommer till områden där den i princip inte har varit antingen inte alls eller på flera hundra år. Det är egentligen de system där vi ser de största effekterna. Och det gäller allt från vattenkemin via småkryp, bottenfauna och högre vegetation. De systemen är väldigt värdefulla ur ett biologiskt mångfaldsperspektiv. Med hjälp av översvämningen har bävern lättare att komma åt fler buskar och träd. Vattenväxter slår rot. De är en viktig del av bäverns mat och blir ett välkommet skafferi. Groddjur lägger sin rom och vid vattenytan kläcks mängder av insekter. Men när fiskarna vandrar upp till sina lekplatser kan en bäverdamm vara i vägen. Ett mörtstim avvaktar tålmodigt i bäcken nedanför. Men det behöver inte bli tvärstopp. Ofta finns det en liten rännil vid sidan av dammen, en smal ström, där fiskarna kan försöka ta sig upp. En och en, eller några i taget, gör de sina försök. Många lyckas ta sig förbi. Andra blir utmattade och går under. Här följer forskarna radiomärkta fiskar och ser om de klarar att passera dammen. Där det finns fisk finns det också jägare, som utter och den blå kungsfiskaren. Man kan säga att bävern arbetar med återvätning i stor skala i landskapet. De håller kvar vatten uppe i avrinningsområdena. Och vi har ju genom historien under de senaste 150 åren framförallt så har vi ju dränerat väldigt mycket av våra skogar och våtmarker och sådär från vatten genom att vi har grävt diken. Så vi har ju fått mycket torrare skogar, mindre våtmarksmiljöer. Så det är ju jättepositivt då att de här bävrarna liksom återskapar eller nyskapar den här typen av miljöer. Så att vi får mer våta miljöer och mer vatten som stannar kvar uppe i våra skogar. När bäverns mat i form av lövträd tar slut överges dammen och bryts ner så småningom. Vattnet rinner vidare och bävern börjar om någon annanstans. Om vi skulle rita upp en prickkarta över ett avrinningsområde där bävern har funnits och låt oss säga att det finns 20 bäverdammar i det här systemet. Om vi skulle titta på de här prickarna och hur de rör sig i landskapet under ett 100-årsperspektiv, då dyker det upp prickar
prickar försvinner, dyker upp på andra ställen. Så bävern rör sig och med det rör sig också bäverns påverkan på landskapet. Ibland får bävern hjälp på traven med att börja om någon annanstans. Här i Karsjö ligger dammen farligt nära en landsväg och markägaren har fått nog. Fisken tar sig inte över. Det blir stopp här. Vi vill ha fisk överallt. Har det här fått fortsätta och bävern har dämt ännu mer, då har ju Vägverket varit tvungna att komma hit och riva dammen. För då blir det för mycket vatten i vägbanken som går då. Så att det är ju inte bara för att riva dammen så att säga, utan det är mer för säkerheten runt vägen. De är ju flitiga. Alltså här blandat is, här blandat jord. Här. Ja, de är duktiga. Här går inte att säga någonting om. Snart är det bara vatten kvar i bäckfåran. Nu ligger hyddan på torra land, till och med ingången. En plats som den här skulle kunna innebära en grogrund för smittspridning. Stillastående vatten är mumma för myggor som i sin tur kan sprida sjukdomar. Inför rivningen av dammen sköts flera bävrar som forskarna tar hand om. De skulle kunna vara värddjur för något som kan spridas vidare till människor. Planen är ju att plocka ut lite organ och testa vad det finns för bakterier och virus i den. Mm. Man undersöker också mygg. De sprider bland annat harpestbakterien. Forskarna försöker också förstå hur smittor och bakterier påverkas av det speciella ekosystem som bävern skapar. Här lutar de sig mot något som kallas utspädningseffekten. Det innebär att hög biologisk mångfald bidrar till att minska andelen infekterade djur. Många av de arterna som finns i artrika miljöer, de är rovdjur. Där finns också arter som utgör konkurrenter till de djuren som annars kan bära på smittan. Och de här vattenmiljöerna som bävern skapar, de är mycket bra för många fiskarter, för många amfibier också. Och där har vi flera arter som också käkar upp mygglarver. Det som vi hittills har sett, det utgör bävern inte något större hot för det. Men bäverns dammar påverkar också vattendragens kemi. I all skogsmark finns spår av kvicksilver från industriutsläpp som regnat ner från atmosfären. När marken störs, till exempel av skogsbruk eller erosion, kan kvicksilvret följa med vatten och sediment. Hamnar det i stillastående och syrefattiga miljöer, som i en bäverdamm, kan mikroorganismer omvandla det till giftet metylkvicksilver. När dammen rivs förs en del nedströms med vattnet. Forskare har studerat hur bäverdammar kan påverka koncentrationen av kvicksilver i näringskedjorna, till exempel hos fladdermöss. Att de tar liksom all sin föda ifrån bäverdammarna kan ju få i sig, även om de lever på insekter så äter de ganska mycket, de har en hög metabolism och sådär, så att med tiden får de i sig ganska mycket kvicksilver. Metylkvicksilvret hamnar också i fiskarna och förs vidare upp i näringskedjan till fiskätare som uttern och till oss människor som också äter fisk. Men bilden verkar vara mer komplex. Det som vi har studerat som kan bidra till att vi får mycket metylkvicksilver i nedströmsvatten, det är ju skogsavverkningar. Och med tanke på hur mycket mer omfattande skogsavverkningar är jämfört med både liksom bäverdämmen och med jämförelse med återvätning till exempel, så känns det kanske inte som att vi behöver vara så oroliga för bäverns utbredning när det kommer till metylkvicksilver. Torkstress. Stormar. Bränder. I klimatförändringarnas spår finns det större utmaningar för skogsbruket än bävern. Men för en enskild skogsägare kan en damm på fel plats ändå få stora konsekvenser. Ett bestånd med mycket gran kan till exempel ta skada. Granen är särskilt känslig för att få det blött om fötterna.
Samtidigt är konflikterna mellan bäver och markägare i Sverige mindre än i många andra länder. Det är för att det är tillåtet att riva bäverdämmen. Där det finns problem, det är tillåtet att skjuta bäver. Polen får inte skjuta. Och det är det stora problem. Men det får man alltså här i Karsjö. När dammen har rivits och vattnet sjunkit undan ser man att stora sedimentbankar har bildats där vattnet stannat upp och partiklarna sjunkit till botten. Det är perfekt grogrund för växter. Så det är inom bara några veckor kan man redan se att det börjar gro på de här frilagda sedimenten. Det är ju perfekta för etablering av de arterna som är snabba på att komma till nya ställen. Den nya ytan kallas bäveräng, en rik flora, och snart börjar också växa lövträd här, som till skillnad från barrträden tål att ha det blött om fötterna. På sikt blir det mer lövträd där bävern har varit. Nu tror jag att jag har ett svar till dig. Ja, Niklas och hans kollegor skulle ju försöka ta reda på vad det var för bäver i Gustav III:s hatt. Men jag har en bov i dramat. Kvicksilver. När de tillverkar de här hattarna så använder man kvicksilversalter. Kvicksilver är ju som du vet ett gift och påverkar också DNA. Så allt DNA i våra prover har tyvärr brutits ner av kvicksilver. Vadå, vi hade aldrig någon chans alls, eller? Vi hade nog aldrig någon chans om inte det har varit en väldigt oskicklig hattmakare. Men hörni, vilken cliffhanger det blev ändå av det här. Ja, för 300 år sedan blev den till en hatt. Och idag är den tillbaka. Så. Med sitt idoga arbete. Ingenjören. Vandalen. Som förändrar hela landskap.